Otis Redding, Chained and Bound. Otis hörde ni i frukostbrickan. Kanalen är Riksradions P3. Nu blir det lokalradio över vissa stationer. Klockan är 6. God morgon. Klockan är ju 6 och därför så ljuder naturligtvis Radio Gotlands välkända signatur. I kontrollrummet sitter Sivert Nordström och i studion denna vintriga torsdagsmorgon Per-Olof Salberg. Ja, det är mellan 2 och 3 grader kallt och redan nu kan vi väl påminna om att ni som ska ut på vägarna, ni bör ta det lite extra försiktigt. Halkan kan vara förrädisk. Innan TT ger oss morgonen och nattens nyheter kan vi väl också få gratulera Gertrud som idag har namnsdag. Gertie och Jolin kan också fira den här torsdagen den 17 mars som sin namnsdag i år. Efter TT så kommer Kjell Guy med de senaste gotländska nyheterna och naturligtvis också en väderprognos. God morgon, det blir nyheter från TT.